Ja, men god dag, god kväll. Den här skulle ha kommit ut lite tidigare faktiskt, därför att jag ville ge den till dig så fort det går. Men det gick inte, därför att jag har använt kameran under dagen och då tog batteriet slut. Här ska det inköpas ett par reservbatterier som man alltid har med sig. Ja, det var en liten helt annan sak. Nu är vi här och jag vill prata med dig om det som jag sa i det senaste avsnittet om, där det handlar om Christer Bigander. För jag sa då att jag kommer inte att säga någonting förrän det här är färdigt och klart. Det här är en väldigt enkel liten video. Jag har bara en taskig gammal laptop med mig och den går inte att göra några större ovationer i. Fyrverkerier och annat som man egentligen skulle vilja göra. Men mina damer och herrar, pojkar och flickor, Christer Bigander är fri. Vi har lyckats, vi har vunnit. Mitt, får jag säga, slå mig för bröstet lite grann. Vårt suveräna team har lyckats med sitt uppdrag. Klockan 08.30 i morse filippinsk tid, det vill säga 02.30 på onsdagsmorgonen svensk tid, så var det bestämt av domaren i en domstol här i Filippinerna att Christer skulle infinna sig, visa upp sig, en så kallad habeas corpus, som innebär då att man beordras att visa upp den personen som sägs hållas fången. Vi vet ju nu, höll jag på att säga, väldigt många av oss har ju förstått vad det är för, jag säger fortfarande, det är en terrorsekt. Och det kommer jag säga med mer än fas, för nu vet jag också mer. Egentligen så skulle jag bara göra den här minuten och säga att Christer är fri. Christer är tillbaka till oss. Och han är relativt pigg, inte riktigt pigg, men relativt. Vi sågs ju under den här dagen som har varit väldigt lång vid ett par tillfällen mest. Det var när vi satt i domstolen klockan 08.30 på plats. För övrigt så flög jag hit till Filippinerna på en sån här riktig knalltransport. För i måndags den 11 september så fick jag beskedet om att nu hade minsann domstolen, baserat på alla de handlingarna som vi hade lämnat in, nu tog de beslutet om just det här habeas corpus. Så att det var sent måndag och jag hann inte riktigt med då för att kunna åka, utan det blev tisdag istället som jag fick då hastigt och lustigt boka in och åka över från Bangkok till Manila. Där landade jag strax efter klockan 2 på onsdagsmorgonen och då är man ju inte så pigg. Klockan 4 så var jag väl på hotellet, det vill säga där du ser mig sitta nu. Klockan 4 och jag tänkte, vad gör man nu? Jo, man har ju hört talas om det där med att en liten stunds sömn är bättre än ingen alls. Men en så kallad power nap kan man väl säga. Men det är ju inte så där riktigt, riktigt säkert. Man vaknar också. Jag brukar kvarta in ganska ordentligt. Men jag vidtalade någon att ringa och jag såg också till att ställa rummets alarm och mobilens alarm. Det kände tydligen kroppen av det, för att jag vaknade plick. Jag vaknade prick klockan 6.00. Och då hade jag en halvtimme på mig att hälla i mig en kopp kaffe, ta mig ner till lobbyn, och sedan så hade jag en bil med 3 bodyguards den här gången utav mycket hög kvalitet, och så bar det av till domstolen. Och jag kan säga att det var nog länge sedan som jag kände mig faktiskt på riktigt nervös och spänd, för hur skulle det här sluta? Sedan 24 juni så har vi inte haft ett livstecken från Christer. Egentligen så har vi inte vetat någonting. Vi har haft starka aningar, starka indicier. Men vi har inte kunnat säga på direkt fråga. Och det här hade vi ju då i våra diskussioner i teamet. Vet vi 100% att Christer lever? Det vill man ju gärna svara ja på, men det kunde vi inte säga ja. Nej, det visste vi inte 100%.
Vet vi faktiskt med 100% var han sitter någonstans? Nej, det visste vi inte heller. Men vi hade starka indicier. Och med de indicierna så stämde vi också de personerna som vi ansåg vara de som har orsakat allt det här. Det visade sig korrekt. Nu är det som så att när du då blir inställd i domstolen en viss tidpunkt, verkar det som här i alla fall i Filippinerna, då ska du vara på plats. Det var faktiskt ganska intressant för mig. Jag har inte varit i en domstol, var svensk eller filippinsk, på många, många år. Den senaste månaden så har jag ju faktiskt haft anledning, och lite tvunget också, att lära mig lite grann om filippinsk lagstiftning, eftersom den är ganska, på många sätt måste jag säga, märkligt motsatt vår egen hemma i Sverige. Och då vill jag faktiskt ge 1-0 till den svenska lagstiftningen. Lagstiftningen, märk fel, inte tillämpningen av det. Det är någonting helt annat. Men vi hade väldigt bra domare i den här domstolssalen som inte var stor, som var ganska sliten och schabbig. Det har varit mycket som har hänt i den där, och ganska rörig. Det var ingen liksom ordning och reda på papper och handlingar, men verkade funka i alla fall. De hade flera ärenden som skulle avgöras den där dagen. Och vårt case, det var väl, ja, låg i allra första början. Så att när vi ropades upp, och jag säger nu vi, då menar jag då teamet som naturligtvis främst företräds utav advokaterna, som till antalet var 2 för oss idag. Vi har också varit 3 vid några tillfällen, men idag så tyckte vi att det räckte med 2. Plus min närvaro där, som nu är en representant för familjen. Det ropades upp och domaren frågade, var är Christer Bigander? Och då var klockan kanske 08.45. Ingen Christer Bigander. Aha, vad är det här för någonting? Han ska vara här. De hade då företrädare, de här personerna nu, som vi med god grund kan säga har orsakat de här brotten. Jag ska inte säga några namn och jag ska inte gå djupare in på det, men de hade alltså jurister där på plats. Och en av dem var en mycket namnkunnig person på Filippinerna. En kvinna. Och hon var nog inte riktigt förberedd på vad det var hon skulle företräda. Därför att senare så skulle det visa att hon var behjälplig nästan med oss. Alltså i sin profession som att vara en seriös och bra advokat. Och det ska hon ha all heder av. Klockan gick. Domaren som var en tuffing, det såg jag på andra förhandlingar som han hade. Han blev allt mer irriterad och sa, var är han? Och då kom de här skurkarna som var hand om det här så kallade vårdhemmet. Vi ska titta närmare på det sen. Jag håller på den här veckan nu som jag inte har varit här, så jag har faktiskt ägnat mig åt lite inre spaning och kika på vad det där handlar om. Och jag ska berätta lite mer, lite mer om det lite längre fram. De var där och de hade den här advokat och en annan advokat också, och så började de att försöka spela bort korten mot den här domaren. Ja, alltså han har, det är inte så bra för hans behandling att han får visas upp nu. Och domaren bara liksom, det är bara boom, sa det i bänken. Jag har sagt och utfärdat en order om habeas corpus. Han skulle vara här 08.30. Var är han? Och försök inte med mig eller någonting sånt, sa han. Det såg man att han menade. Han var en erfaren gammal geten där gossen. Och han tog inget snicksnack. Och blev imponerad av det. Så de började darra, de här små legalföreträdarna för motståndarsidan. Och svamla och stamma och säga att han är nere i källaren i garaget. Vi tycker att det är bäst att han är där för hans vård. Jag vill inte höra sånt där, så domaren. Nu tar ni upp honom hit omedelbums. Annars så blir det contempt of court. Det vill säga att du sticker upp mot rätten, och det kan bli haftning på stående fot. Mycket intressant. Det gick längre tid och det gick nog nästan en timme till. Och nu började domarna härskna till ordentligt och säga att ni försöker spela på det här. Ni försöker hitta på någonting. Det går inte med mig. Fram med Christer Bigander. Och det gick en stund och till slut så vände sig alla om i bänkarna och så tittade de mot ingången då, som såg ut som en sån där amerikansk liten domstolssal.
Och jag var väldigt nervös, för jag tänkte ju att de har inte honom där. Det är någonting annat som gör att han inte kan ställa upp. Men så där kom han, iförd nästan vad man kan kalla för fängelsekläder. Och han var ganska ordentligt avmagrad. Han var något förändrad. Jag kan inte fortfarande nu när jag sitter och tänker på att säga exakt var. Men jag vet ju att de har pumpat i honom grejer. Jag ska inte redogöra för det allt här, utan det här avsnittet var bara att säga att Christer är fri. Han är bortförd från det här skräcknästet och han är förd till en plats där han i natt äntligen får sova i en riktig säng. Vi fick tillfälle att, ja, sen var det naturligtvis en massa hearings och domaren gick hårt åt de här som har, ja, som har helt enkelt kidnappat honom. Och den förlösande, mest nervösa minuten eller sekunderna, det var när domaren vände sig mot Christer. What is your name? My name is Christer Begander, your honor. Were you taken to that place voluntarily? Togs du dit frivilligt? No, your honor. I was apprehended. Nej, jag greps och fördes dit. Sen beskrev han väldigt noga hur han hade överfallits redan vid flygplatsen. Jag trodde det hände senare, där har jag alltså haft fel, men jag har haft rätt i att det var två bilar som kom till flygplatsen och ett antal gubbar, också fler gubbar än vad jag trodde. Någonstans mellan 5 och 7 sådana här goriller är det som har kastats över honom och med våld slängt in honom i en van och kört iväg honom till det här skräcknästet. Ja, och så fortsatte det och det var hearings och ja, jag kan säga att domaren gjorde ett utmärkt jobb. Det slutade naturligtvis till sist, det såg man nästan på hans kroppsspråk, att det blev en order of release. Det där försökte de alltså att sätta sig emot ganska intensivt. Så pass intensivt att de fick riktiga reprimander av domaren. Och han förhördes om det här stället och vad det var för något. Vi ska titta på det senare. Men efter att det togs en paus så fick Christer och jag tillfälle att sitta en stund med varandra och det kliade ju i kamerafingrarna och jag försökte faktiskt att försöka smuggla upp mobilen, bara rikta den liksom in i väskan så att jag kunde ja, spela in lite. Nej, de var på sin vakt i domstolsvaktmästaren där. Jag blev omedelbart tillsagd att sluta jag inte upp med de där dumheterna. Ja, då konfiskerar de grejerna och jag vill gärna ha min lilla kamera och min lilla telefon kvar. Så att det var inte att tänka på, men jag pratade med Christer och han verkade faktiskt riktigt redig. Men ändå lite distant kan jag säga. Någonting är det, och jag fick ju också reda på att 3 gånger om dagen så har de dragit i honom och alla som är i det där skräcknästet så har de dragit i dem någon form av soppa, någon form av medicament som gjorde dem väldigt sjuka och mådde kass efter varje intaget av det där. Och det har alltså pågått i över 10 veckor. Christer konfronterades också med om han hade skrivit på frivilliga papper om att ta sig in. Och visades dem. Ja, sa han, jag känner igen namnteckningen men jag kommer inte ihåg att jag har skrivit på. Om Christer har skrivit på en namnteckning så kan jag lova att han kommer ihåg det. Det betyder alltså att det där var inte legitimt. Ja, det här ska ju vara ett lite kort avsnitt tänkte jag och då kan man väl hoppa lite i tiden. Domaren beordrar alltså, det finns mycket mer att säga om det här med det. Det var väldigt intressant att följa den här domarens arbete. Jag gillade honom faktiskt lite grann, eller ganska mycket, därför att han var så erfaren. Han satt inte och antecknade, han memorerade alltihopa. Och så gillar jag då när man kommer ner till den här punkten som alla jurister bör göra. Sopa bort allt som är oväsentligt, kom ner till den viktiga punkten. Det gjorde han gång på gång på gång. Och de här, ja, både damer och herrar som företrädde skräcknästet, de blev allt mer nervösa. De lämnade fram papper och de skakade på manschetten. Det var oerhört skönt att se, det måste jag säga. Ja, sedan så blev det då beslut att han skulle friges, that's it. Han skulle friges.
Och då blev det en överenskommelse att han då skulle föras till skräcknästet och där skrivas ut, minsann. Ungefär som att han hade varit på någon riktig institution. Återigen, jag ska inte sätta igång och börja berätta allting nu som jag har fått fram om det här stället. Då är det här, blir det här lilla avsnittet förfelat. För det är menat att det ska vara kort och koncist. Det ska gå ut på, hela temat för det här avsnittet är äntligen, Christer är fri. Vi vann. Vi fick ut honom. Så är det. Men vi åkte i alla fall i tre bilar till nästet. Och enligt order av domaren så ska han alltså hämta sina grejer där och skrivas ut. Då gick vi helt enkelt sonika in, advokater. Jag gick in innanför dörrarna där. Och vi hittade en plats, Christer och jag, som vi satt och pratade på gott och väl en kvart, 20 minuter. Och jag försökte igen ta upp kameran och då var de på oss som hökade de där buset. Vi satt alltså på bara en vanlig betongvägg. De hade absolut ingenting att försöka vara hemlighetsfulla med eller dölja, men så det gick inte. De gjorde onda ögat mot mig. De fick det gamla onda ögat tillbaka, kan jag lova. De var inte för kaxiga. Jag kände bara, det får jag erkänna, jag kände bara ett oresonligt hat mot det där jävla packet och vad de har gjort. Inte bara mot Christer, utan hundratals andra människor. Vi ska ta tag i det där stället ordentligt lite senare. Det kommer att finnas all anledning för. Och jag har också fått en ny kompis som är journalist här på nationell tv. Och vi fann varandra och bondade på bara några minuter. Och vi var rörande eniga om att det här måste vi skriva mycket och stort om. Sånt här får inte förekomma i en civiliserad stat. Och du kommer att förstå det senare när jag kommer att berätta allting. Men jag är så trött ikväll. Och jag spelar bara in det här. Och sedan så kommer jag att inta en massa seta i luften, du vet, det kommer att snarkas. Imorgon så kommer jag att rekapitulera, skriva ner alla stolparna och göra påbörjan av historien om det här skräcknästet som inte är bara ett, utan de har väl 8-10 stycken vid det här laget. Det är en skam för landet, det är en skam för Filippinerna att man tillåter sånt där finnas innanför sina gränser. Det är de som bestämmer, men vi ska i alla fall ge dem underlag så att de kan hitta på någonting annat. Nåväl, Christer och jag satt och pratade där och det han berättade om sin vistelse, det har jag nog aldrig hört någon annan människa berätta om vad blivit utsatt för. Jag menar, naturligtvis så vet jag ju folk som har suttit på fängelser, som har suttit på isoleringsceller, som har suttit i fångläger utomlands till och med. Men detta ställe är fruktansvärt. Och du som mot förmodan skulle vilja hävda att det här är ett vårdställe, åk dit, lägg in dig, de tar emot dig, var där något år. Och det är inte bara det att du är där något år, det finns människor som har varit inlåsta där utan någon som helst kontakt med omvärlden i 4, 5, 6, 7 år. Christer berättade om en kines som hade frigivits bara för liten tid sedan. Han hade suttit i nästan 5 år. Och folket där har inga sjukdomar. De är inte alkoholister, de är inte knarkare eller något annat, utan de ska bara låsas in och glömmas bort. Ja, minsann. Sedan så var det så att jag sa till Christer, ska vi spela in bara en hälsning? Inte någonting mycket. Ja, vad sa han? Jag vet inte. Jag har en bil här. Han hade bilchaufför och som väntade och skulle köra bort honom till där han ska nu sova de närmaste nätterna. Jag går inte in på det. Men sen så gick det väldigt fort. Vi kom överens om att vi skulle göra någonting i alla fall. Bara liksom hej publiken. Då började bilen röra sig så att jag upp där och han drog ner rutan och jag hann bara med just den här lilla korta, ja, den här korta lilla bildsekvensen kan man säga.
Men vi ska såklart göra mer. Men räkna inte med att det kommer att bli någonting som kommer ut imorgon eller som kan schemaläggas överhuvudtaget. Christer ska iväg på läkarundersökning. Och framför allt så måste han vila och komma tillbaks. Den prövningen som han har varit med om, den som räcker upp handen och säger att det var väl bra, det var jättebra, det gör jag gärna också. Ni vet inte vad ni talar om, och det är nog inte så många som säger så heller. Han måste vara en oerhört stark person, därför att de delar som han berättade om och som jag kommer att återge sedan, det är en skräck det väl. Ni vet den här filmen Gökboet, det var en sommarlek jämfört med vad han har upplevt inne på det här haket. Och nu finns det väl någon som kanske säger att ja, men det har ni bara hittat på, det ljuger ni om, jag tror det då. Det är precis som han har beskrivit det, som jag kommer att återge det. Och en dag när han själv vill och tycker och kan, så får han berätta det med egna ord. Jag vet inte när jag skriver ner det eller sätter ihop det så som jag fått det relaterat för mig. Ja, detta var det om det, kära vänner. Christer Brigander är fri. Han lever, han går och står för egen maskin. Han talar, även om det var långsamt och eftertänksamt. Han har förmodligen fått saker i sig som, vad kallas det för? Man måste detoxeras, detox, som måste komma ur kroppen. Och vad det är de har plurat i honom, ja det vet jag inte, det vet jag inte. Det råkade nämligen hända sig så att när vi satt där på en liten avsats, och den avsatsen som vi satt på, som var närmast ingången, dit fick han alltså normalt sett inte ens gå. Så det var första gången han var där. Ett rent jävla skräckläger. Då gick det förbi någon av de här busarna som jobbar där. Ingen läkare, inga sjuksyrror, inga terapeuter, inga psykologer. Finns ingenting sånt. Det här är enbart och allenast en förvaringsplats, en fängelseplats. Med höga murar, med järngrindar, med taggtrådshinder högst upp då på grindar och på murar. Jag kände mig inte bekväm när jag satt där inne, och jag kunde ju ändå gå därifrån. Men tänk att vara där inne, tänk att vara där inne flera år. Ja, det är ofattbart. Men Christer är nog starkare än vad vi alla kanske har trott. Han har fixat det. Nu ska han vila upp sig och sedan ska han komma tillbaks. Jag tror att ni ser på bilden att han har gått ner i vikt. Det är nog inte så konstigt. Jag tycker alla faktiskt kan gott och väl ge mitt team, inte mig, det behöver ni inte göra, men jag är rätt stolt, och det sa jag. Jag hade ett långt samtal med en riktigt kär vän tidigare ikväll, som jag faktiskt var först att meddela att det här hade lyckats. Och vi satt i 2 timmar. Ja, vi satt faktiskt, vi skulle bara prata 5-10 minuter, det blev 2 timmar. Och då sa han, Jesus, vad bra du har gjort det. Nej, sa jag, det är aldrig en enmansshow. Det är aldrig en enmansshow. Det är teamet som gäller. Och om det är någonting som jag faktiskt är lite halvnöjd med och lite halvstolt över också. Jag är stolt, jättestolt över dem, men jag är väldigt glad över att vi fick ihop det här teamet. Att vi har satt ihop det så att det funkar så väl. Därför att det verkar nog vara så vid närmare granskning att vi är de första som har lyckats med det här gentemot det här terrornästet att få ut det. Och det sitter andra utlänningar där. Christer berättade bland annat om en amerikan som har suttit i 7 år. Och hur det ser ut och hur det verkar där inne, det ska vi alltså ta upp sen. Nej, nu får farbror Kalle som snart är svimfärdig av trötthet. Nu får farbror Kalle hålla näbb och säga att igen, det här orden som jag har längtat efter, jag måste få säga det igen. Äntligen, äntligen så är det klart. Christer är fri, han lever, han är utsläppt
Och när och om han kommer tillbaka till tubet, det vet jag inte. Men känner man honom rätt så kanske det sker förr snarare än senare. Det är en tuff kille, Christer Bygander. Men nu är det vila, vila, vila som gäller. Är det du? Jag är jättetacksam om du faktiskt också trycker på prenumerera, på tummen upp och lilla klockan. Och vill du donera till kanalen, vill du stötta kanalen, så är jag naturligtvis väldigt tacksam för det också. Och det skäms jag inte det minsta för att säga. Tack snälla för att du tog dig tid att titta och lyssna på det här lilla enkla avsnittet. Jag tror att vi alla, de flesta känner stor glädje över den här nyheten som hände idag. Tack för att du tittade. Hej då.